tillsammans. Och välkomna till en ny vlogg. Vi har varit ner hos hästarna och fick ha stallet mysigt med dem. Och vi har varit och köpt spår nu. Där, två stycken. Så vi ska nu lämna dem i stallet. Så ska vi hem och slappa lite. Och mamma ska fixa sig. För hon ska iväg på möte. Vad ska du någonstans, mamma? Jag ska till Lund. Först är det styrelsemöte Liberalerna i Lund. Och sen efter det så är det valledarna. Då är det representanter från alla skånska kommuner. Så jag blir hemma sent ikväll. Vad ska du göra när jag är iväg? Slappa, titta på YouTube. Ja. Mysigt. Och vi har köpt Daimarabo. Love, love. Vi har köpt chips. Och vi har köpt en Coca-Cola. Ja, så nu ska vi hem. Och, nej, vi ska till gården. Efter gården. Min tur att säga god morgon, 11:30 söndag förmiddag. Varit uppe sen 5 i morse, drack kaffe med Ola innan han begav sig iväg med lastbilen. Och sen har det varit full rulle, ni vet allt sånt där jätteroligt, tvätt och städ och så. Hästarna har vi varit några timmar hos på förmiddagen, fixat spån. Och nu beger jag mig ner till Lund. För styrelsemöte först och sen träffas valledare från hela Skåne och vi håller på inför valet. Ja, där har jag min lilla knapp. Okej, okay. Ha det gött. Klockan är 17:45, jag har knappt vloggat idag, eller jag har typ inte varit med på vloggarna idag, men nu så ska jag ha lite så här söndagschill, söndagsmys, jag vet inte vad man säger. Men jag ska ha Marabou som vi köpte innan, som typ helt uppätet. Så ska jag ha lite pärondryck och chips i ett sånt glas med. Men ja, min kompis har precis åkt hem, så jag hade bara tänkt att chilla. Titta på någon rolig eller bra film. Ja, eftersom mamma kom hem från 8:30. Ouch. Och hjälp. Ja, eftersom mamma kom hem från färdens 8:30 på kvällen. Jag ska bara ta en start och freda mitt på lek. Och självklart kommer jag vlogga. Men det är så här med mammas videos. Den hon sa att hon bara hade haft 5 minuter. Den var i 5 minuter. Men sen är det bara det att vissa vloggar hon råkat lagt privat. Oj. Vissa vloggar hon råkat lagt privat. Så att då har de inte kommit upp. Men jag vet inte om de är uppe nu. Och hon har liksom aldrig missat att vlogga. Men hon har råkat lagt dem privat. Men sen i sig så la hon i en film 3 på natten. Det är ju nästa dag. Så att ja, man behöver ju sömn. Du kan ju liksom inte, alltså du kan ju liksom inte ändå, alltså det låter som att jag bara hjälper mamma med skit, men det gör man ju, man hjälper sin mamma. Va? Men alltså, det låter som att jag, att hon inte ska få, jag vet inte, eller straff att springa, men ja, jag vet faktiskt inte. För att hon har ändå vloggat varje dag, bara att hon behövde sova. Och det får man ju ha respekt för. För att du mår ju inte bra om du ska upp tidigt morgonen. Och sen har du sovit typ 3 timmar en natt. Alltså det mår du inte bra av. Så att, ja. Så jag vet inte om hon, ja, men hon har ju vloggat varje dag, bara att de vissa hamnar privat. Och en kommer upp 3 timmar för sent. Så jag vet inte vad vi ska göra. Men skitsamma. Alltså,
Ja, ändå. Nej, jag vet inte om hon kanske... Vi kan prata om det typ imorgon eller sånt. Nu ska jag titta på film.